Hej! I denna video så vill jag fortsätta på konceptet loopar och introducera for-loopen. För detta så väljer jag att skapa en ny Java-fil som jag döper till for-loop-exempel. Nu är jag lite lat här så jag bara kopierar den här raden. Så for-loopen, alla loopar gör samma sak. De utför sin kod flera gånger. Men det som skiljer while-loopen och for-loopen är att for-loopen kommer med en inbyggd räknare. While-loopen behöver vi, om vi vill kunna kontrollera den, skriva en själv. Jag brukar säga så här att while-loopen använder man om man inte riktigt vet hur många gånger man behöver utföra någonting. Men for-loopen använder man om man vet hur många gånger som man behöver utföra någonting. Så en for-loop skrivs med kodordet for följt av två parenteser och sedan kommer kroppen. Men det är där som likheten med en for-loop och en while-loop slutar. En for-loop består av tre delar. Den första delen är initialiseringen av en variabel. Och man brukar döpa den här variabeln till i. Och i början så sätter man den till 0. Nästa del i en for-loop är jämförelsen. Och då använder man sig av i-variabeln och tittar på ett condition. Och det här conditionet kan vara i mindre än 100 till exempel. Den tredje delen i en for-loop är inkrementeringen. Och det är där vi ökar variablens värde. Därefter kan vi hoppa in i kroppen och göra ett kommando. Och här väljer vi att skriva ut hej. Om vi nu kör koden så kan vi se att hej skrevs ut här 100 gånger. Detta är sättet man skriver en for-loop på. Och det fina med en for-loop är att man alltid har tillgång till variablen i. Och kan därför räkna med den och använda den i olika sammanband. Till exempel kan man plussa på hej med i. Och om vi testar det här så kan vi se att resultatet blir att varje nummer ifrån 0 till 99 skrivs ut. Man kan också ändra inkrementationsdelen till att till exempel säga plus lika med 5. Och om man gör det så kan vi se att vi nu bara skriver ut var femte nummer. Alltså vi utför var femte gång. Och detta är en for-loop. Det som kan vara intressant att veta med en for-loop är att variablen skapar vi en gång. Och därefter så kommer vi hoppa över denna. Vi kommer inte skapa variablen på nytt. Utan vi kommer att utföra conditionen. Sedan så skriver vi ut texten. Därefter så inkrementerar vi eller ökar vi variablens värde. Därefter tittar vi på conditionen. Därefter skriver vi ut värdet och så pågår loopen på det här sättet. Detta är en for-loop. Det första conditionet i en for-loop, alltså i, det är valbart. Vilket betyder att vi kan skapa en variabel som vi säger till exempel x var är lika med 0. Och därefter kan vi skippa den första delen om vi vill i en for-loop och bara använda oss av x var. Detta är alltså samma sak, men jag ville bara iterera att det inte behövs alltid. Men detta är det vanligaste sättet man skriver en for-loop på. Och återigen för att iterera eller säga, en for-loop använder vi om vi vet att vi vill göra någonting ett visst antal gånger. Till exempel om vi vet att vi vill göra någonting 10, 100, 1 miljon, 99 miljarder gånger.
Då använder vi oss av en for loop. Tack så mycket. Hej.